ast sen jag kom en nydränning i gården hos Jonoxa var husbonsen förvandla. Han gick omkring och såg så fund er skärm ut, sa prästen getta frågan hur det var fatt. Sa Leopold nydrängen som aldrig ger en annat än sitter i pinsöppa i storstugga. Kvinnfolket de kruser och står i värfen och ingenting är gött nog åt den där. Säg åt drängen då, föreslog prästen. Men kära, jag kan väl inte säga åt drängen när han nyss har kommit. Vad skulle folket säga om här? Och så gick en timme när var spara värre med Jon och hon. Han såg så blek och urgrept ut. Och när prästen såg henne i kyrkan då, då tog han in henne i sakristia och sa: tala om för mig nu hur det är fatt där hemma, för jag ser att ni är bekymrad. Ja, sa Jon och hon, jag går aldrig in i storstugga med er. För går jag förbi och tittar in genom fönstret så nog sitter nydrängen där i pinsöffa och så nu sitter kärringen med bredvid. Och de ser så bli ut på varandra och skrattar och väsnes. Men skicka hustrun ur gården ett tag, föreslog prästen. Men hur i fridens dagar skulle jag kunna göra här, sa Jono. Här skulle väl bli visare hela sökna. Då tyckte prästen att gubben var så umöjlig så han sånt nog mer. Och så gick en tid igen. Och en dag så kom Jono hon in till prästen. Han såg så glad ut. Här lyste långa vägar och så slog en hanna i bordet framför prästen och så sånt. Nu kärsken har ju ställt dem hemma där. Jag har sålt pinsöppa.